Astemma guys, och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Yay! Det blir min grej, så jag är alltid så nu. Vi sitter i bilen, vi är på väg till en dagstrip. Var ska vi, Celine? Vi ska gå till Kolmården. Yay! How excited are you? Super excited. Ja, vi tänkte att vi måste göra någonting av den här sommaren än att bara renovera, eller vad säger du? 100%. Så vi drar, och Sara och hennes familj är redan där, och ja, så ni ska få hänga med på hur det är att vara på Kolmården under pandemin, eller hur? Är det annorlunda eller? Ja. Ja, två eller tre saker är stängda, men linbanan är öppen. Wild, kommer du åka Wildfire? Ja. Jag tror inte att barn får åka den, mamma. Det är jättefarlig. Jag kommer inte åka Wildfire. Min gräns. Jag vågar åka allt möjligt som är läskigt. Allting som inte är läskigt kan jag inte åka. Men allting som är läskigt kan jag åka. Ja, du var som mamma var när hon var liten. Men jag vågar nog åka max linbanan. Ja, men vi ses när vi är i Kolmården. Bye. Kan vi bara prata om att Husby ligger här någonstans i Kolmården? Går det bra? Hur uttråkade är ni då? Tycker ni inte om att åka bil länge? Jo, jag tycker. Du tycker? Du har ju dödat Adam där bak. Där går de. Hej Soso, 1000 år för oss att komma fram. Hon bara, mamma, du måste lägga 2000 years later. Då går vi då mot Kolmården. Det bästa med att göra aktiviteter under en pandemi, ska jag berätta, Celine, det är att oändliga kö för att komma in någonstans. Ja, absolut. Men sen så är det inte så mycket folk, för det är begränsat med antal överallt. Så att, trevligt, trevligt. Ja, titta. Ja, men den är nog stängd. Jag vet att delfinhår inte finns under pandemin. Social distance. Cough and sneeze at the bend of your arm. Oh my God. Kolla, Celine, ser du? Fint, va? Kom. Står du där som en turist? Yay, Kolmården! Are you excited? Kom, Musa. Kom. Så, jag har disinfektion, älskling, längst den. Det är jätteläskig musik här. Ja, det är för att den ska skapa spänning. Känns det spännande, eller? Ja. Nu börjar äventyret. Vad är det här för något? Men vad ska man göra med de här grejerna? Man ska titta på dem. Man ska titta. Så, då går vi. Tänk på att visa omtanke. Kom ihåg nu att vi håller avstånd. Till varandra. Ja. Hosta eller nys i armväcket. Och tvätta händerna ofta. Tack för att ni alla hjälpt in. Nu är ju de flesta attraktioner här stängda, men... Ja, alltså det mesta är ju stängt, och farmor som bor där, hon sover just nu, för att hon är i riskgrupp, hon är ju gammal. Kolla, där är hennes tomme, farmor som är där uppe. Hon bor ju där nu, för att det är mamma på grund av pandemin, så måste hon vara hemma, men annars har hon ner runt liksom.
Vi kan gå till farmors hus och titta. Oj, oj, det ser ut som att hon har varit inne väldigt länge. Ja, hela pandemin. Måste man klättra på den här bordet? Ja, farmor måste göra det. Där, ser ni? Endast farmor. Ja. Man trycker lite. Ja, men du frågar, vad händer om man trycker där? Varför får man inte trycka där? Jag tror att det är... När det står tryck inte, då vill folk trycka. Vad händer då om man trycker? Prova, det kanske blir en explosion. Oh my god! Vad hände? Tryckte du på knappen? Tryck igen. Det är för att man vet att man kommer att trycka på knappen, eller? Oj! Oh my god! Armbåge eller fota, sådär ja! Snyggt! Jag vet vad jag gör, vi vill kissa på knappen. Vill ni göra med armbågen också? En till armbåge, mamma. Sådär! Snyggt! Vi tar en liten bild med lilla skrut. Yeah. Yeah. Wow, vad fint. Så. Tack. Har du hälsat på Skalman då? Ja. Ja, snart kommer Bamse ut också. Han kommer komma ut på scenen om en liten stund. Okej. Okay. Jag har ju en liten morter. Men jag har saknat Bamse. Kom. Al menos ande. Ay, no, no. Oye, feliz momento con todo. Panina, panina. Panina, feliz momento con todo. Panina. Så Bamse står här på scen. Vi gör så att vi bildar en kö här längs gången. Och då får varje sällskap stå på en blå prick så att vi håller avstånd. Och sen när man går upp och träffar Bamse, då hälsar man antingen med armbågen eller foten. Man får jättegärna vinka och ta en bild. Och sen går man ut på andra sidan. Är ni taggade? Ja! Härligt, då kör vi! Ska vi ta en bild? Armbågshälsningar och fotbilsningar. Ska vi ta en bild? Kom, kom och så, vi ska gå ut härifrån. Mamma, vi tar en till bild! Vi vet att varje sällskap står på RGC. Får jag stå och hälsa på dig med en armbåge och ta bild? Ja. Vi har varit här i halvtimme, vad säger du? Jag är redan trött, jag vill gå hem. Det är varmt. Såna här saker, de är inte gjorda för hur jag vill. Ljudnivån, den är... Mamma! Jag hör decibel. Bara er. Kan man åka linbana? Adam, Adam, kom, kom. På kolmården. Mamma, scenen, om man kan komma och hälsa på honom. Ja, då kommer han ner här på den sida. Vad heter han? Jag har en present. På scenen och hälsa på dig. Så! Ett ljudminne. Man kan även hälsa på Lille Skutt. Lille Skutt står vid sin stubbe. Är det de? De är uppe där. Där. Lite äckligt. Ser du? Ja. Allt från kameler. Det heter kameler, eller hur? Vad är det, dinosaurier eller? Det är kamel, kamel. Är det kamel? Ja, de är grejer uppe på sin. Visst red vi på kamel när vi var i Dubai? Nej, jo. Vi gjorde aldrig det. Va? Jo, nej just det, vi åkte som Sahara Safari istället, va? Adam, går det bra där? Jag bara, jag tittar lite omkring och bara, kom och titta på elefanten. Ska vi gå till elefanten? Vad säger du då? I'm only here for the pizza. Får se på din t-shirt? Are you not here for the animals? Ska du äta pizza? Det är strutsar, Mosa. Och där kom vårt sällskap, Sara.
med familj. Och Namsai är 7 år gammal och han var den första asiatiska elefanten att födas i Sverige. Hörrni, världens bästa vagn. Yo-Yo som blir en duo. Ja. Det här är den enda stunden på hela dagen som de har varit sams. Eller hur? De har inte velat döda varandra innan. Ja, det är tråkigt att mycket är stängt på grund av covid, men... Det är en härlig promenad i det gröna, eller vad säger du, Helsing? Så får man se en massa djur och man får vara utomhus. Vi fortsätter färden då. Mycket grönska och fina vatten och så vidare plus. Kolla Mosa! Skoppa i vattnet! Han dricker vatten! Är det lite napa nu, eller? Chililu! Vad ska vi göra nu? Safari! Bobo! Jalla, det ska bli kändis nu! Så! Nu kör vi! Den här vägen! Linbanesafari! Den höjdrädda ska åka! 3 höjdrädda personer ska åka linbanesafari! Vi har ju typ inte så åkt någonting när vi har varit på utflykt med våra elever på Gröna Lund! Så, hoppa in. Här. Oj. Oh my god, jag är så rädd för sånt här. Alltså, nej, snälla gunga inte i vagn. Alltså, det känns som att det är jätteojämn vikt, Ask. Sara! Hej, hej! Hej, hej! Okej, jag rabbi. Varför gungar det? Sätt dig. Snälla, håll i honom. Håll i honom. Okej, okay, alltså. Jag kommer typ blunda hela den här turen. Alltså, de kan nå hit. De kan nå ända upp i trädet. De är ett och träd. Hej, du godeling. Helt utslagna. Här kommer vårt sällskap. Hallå! Vi stannade först av alla för vi var skämmiga. Aslema guys! Aslema guys! Aslema guys! Aslema guys! Titta vilka fina, fina YouTube-följare vi hittade idag. Ska vi säga hej? Vart är vi någonstans? På Kolmården! Och ni har precis åkt Wildfire, va? Ah, den där läskiga... Jag vågade inte, min man är där på kö, han åker, men jag vågar inte åka. Där har vi Aslama guys! Aslama guys! Vad roligt att se er i alla fall, det är klart inte de kan ha. Tack för att ni kom fram, jätteroligt, vi ses där. Hoppas ni hade, vi hade inte stött. Nej, inte alls, vad roligt. Det var jättekul, ha det så bra. Hej då. Salam. Salam, jag har en hand. Vad händer här då, Aslama guys? Aslama guys. Aj, fläktar. Okej, skicka in det. Hollywood! Det räcker. Det är så varmt idag. Aslama guys. Vad är det för high-tech-maskin? Aslama! Oh,
det jag gjorde mot mig. Var har du köpt det här ifrån? Berätta vart det kommer ifrån. Turkelandet. Från Turkelandet. Från Askim. Det är en fläkt och en vattenflaska i ett. Tamam. Det är bra, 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 det är bra. Jag vill lära mig själv. Aslama. Aslama guys. Oh, you're glowing. Glow, glow. Chililulu. Chililulu. Alltså wow, så fort jag kommer nära dig, då blir jag typ ännu vitare. Det är chokladen, det är vanilla. Så här är bäst i snack för första gången tillsammans på min YouTube-kanal. Är det dags, Bobbo, att du ska göra en ordentlig premiär? Oh my God. Vad tycker ni guys om en mukbang där vi gör något så roligt med henne? Vad ska vi äta? Vad ska vi äta och vad ska vi prata om? Bäst i snack goes mukbang på min kanal. Vad ska vi göra? Hur tycker du att dagen har varit, Sara? Lång. Lång. Hur trött är du på en skala? 100! 100! Vi har träffat så många Aslama guys kompisar, eller hur Bobbo? Ja, faktiskt. Och du var så duktig. Hon bara tar fram kameran och filmar. Ni har säkert sett det i början av vloggen. Det är bara att fortsätta komma fram till oss. Det är bara kul. Nu ska vi mot bilen. Ja, älskling. Ska vi gå igen till Bamse? Igen till Bamses värld. Nej men Bamse, vi kan gå och hälsa på katten där. Kom. Ja, nu ska vi hemåt helt enkelt. Hej då Kolmården och tack för idag.